en kärpunkt på rätt tid nyhetsmorgon lördag Markus ska förklara. Markus, det är namn som Donald Trump, Stefan Löfven, Peter Springer, Birgitta Olsson. Några av alla de huvudpersonerna som i Markus ska förklara idag. Hur mår den riktiga huvudpersonen själv då, Markus? Fantastiskt bra. Det är så kul att vara här och träffa dig varje lördagmorgon, Underbart. Vi fortsätter tycker jag med Ja, det gör vi. Ja. Du, det blir mest frågor idag kan vi säga från ja. alla tittarna. Det är lika bara köra igång direkt. Ja, det är så många frågor. Ja. Då kör vi! tycker jag. Och Det här är ett välbekant ansikte. Rolf Porseryd var här tidigare USA-konsponent, och pratade om Donald Trump. Och det är Många som har frågor också, bland annat Staffan Brahb från Västerås. som frågade dig, Tror du att amerikanerna ångrar att de valde Trump nu när det är så kaosigt? Alltså, både ja och nej. Nej, jag tror inte amerikanerna ångrar sig för han ställs ju mot Hillary i valet. Och Hillary, som du och jag talar om, hon var ju inte alls lika populär eh, hos väljarna i USA som man kanske trodde till exempel här i Sverige. Nej. Det hade mycket att göra med att man kände att hon var högt där uppe- inte nere hos vanligt folk. Däremot så ställs han ju inte mot Hillary nu längre- utan nu ställs han ju mot tidigare presidenter i mätningarna. Och nu i natt kom det en ny mätning från Gallup- som visar att Trump har de lägsta popularitetssiffrorna eh, en månad efter att han blev president av alla presidenter tidigare sedan mätningarna startade. 20 procentenheter lägre än Richard Nixon. Mm. Och han anses i allmänt ligga som väldigt, väldigt lågt och lägst. Så det här ja. är ju ett allvarligt läge nu för Donald Trump. Men jag ja. tror ändå att han skulle fortfarande vinna om det vore val igen mot Hillary. Mm. Ja, vi går vidare. Nu handlar det om svensk inrikespolitik. Leila Karlsson från Sundsvall. Skulle något parti kunna bli ett äkta mittenparti med möjlighet att bilda regering både med vänstersidan och högersidan, beroende på vilken sida som gav dem mest i regeringsförhandlingen? Ja, det här är en superintressant fråga på mm, politisk strategi. Och då tar jag fram en älskningsbild. Ja, det här, är, det här, är, det här har vi sett innan, ja. Och det här var partiskalan innan valet. Och vad som har hänt sen, det är ju till exempel att Miljöpartiet har ju närmat sig Socialdemokraterna. Har inte haft mycket att välja på. Sverigedemokraterna har ju tagit mer ställning, att man väljer till höger. Eh, Moderaterna har blivit lite mer konservativa. Gammelmoderater säger en del. Jag är inte så säker på det egentligen men det är ju nog den bilden som har kommit till väljarna. Senpartiet har rört sig lite. Liberalerna, och nu börjar det bli intressant här. Jan Björklunds Liberalerna. Att det här tidigare mm. ligger mer till höger än vad till exempel Birgitta Olsson-liberalerna gör, den andra falangen. Och för att besvara den här frågan med regeringstrågan vilket parti som kan vara ett äkta mittenparti i en del länder är det så att partierna gör ju upp efter valet vem ja. man ska regera med. Då får vi först... Ta bort progressivt och konservativt, ta in regeringsfrågan, då det är mer höger-vänster. Och, och så kastar vi ut partierna här, Jesper. Och titta här, alltså, Sverigedemokraterna och KD, det tror jag inte att det är någon som tror att de ska bli sånt här balansparti på mitten. som kan jag göra upp med vem som helst, och inte heller Vänsterpartiet. Miljöpartiet var ju så förr i tiden, men inte nu längre i min bedömning. Utan det är ju Centerpartiet och Liberalerna istället. Mm. Och Annie löv har ju märkt ut sig väldigt i alliansen på sistone. Men jag tror ändå att steget är mycket längre än vad många andra tror till att hon skulle göra upp med Socialdemokraterna. Mm. Däremot... Vet du vad? Vi frågar henne nästa lördag. Får hon komma på besök då? Hon kommer hit då? Ja, då frågar ja. vi henne det. Spännande. Ja. Alltid massa spännande gäster. Däremot tror att det är Liberalerna som är ett sånt parti som skulle kunna vara som Danmarks radikale vänster. För egentligen så kan man ju säga så efter valet att ja, den som ger mest liberalpolitik om det blir Moderatblocket eller S-blocket de kan vi tänka oss att göra upp med. Däremot tror jag inte att det i så fall att är Jan Görklus med partiledare som skede utan Birgitta Olsson eller varför inte Cecilia Malmström mm. som är en person som är väldigt aktad i politiken. största säga både socialdemokraterna och moderaterna skulle kunna faktiskt bli statsminister i framtiden om du frågar mig. Mm. Så du ser ett ett byte på partiledarposten där Inom en hyfsat snar framtid? Då, eller? Ja. men det gör mm. Björklund är också en av de partiledarna som har varit allra längst nu. Mm. Jimmie Åkesson har varit ännu längre. Mm. Men då tror jag att det kan hända saker. för Det händer ju så mycket politik ja. ju nu. Så även i Sverige tror jag att partipolitiken kan förändras. Vi går vidare, en bild på Trump igen. Det är Bengt i som skriver så här. Alla är så dumma mot Trump. Borde han inte få beröm för att han faktiskt genomför sina vallöften? Fixa muren, riva handelsavtal, stoppa flyktingar och allt sånt. Bra kar tycker han då. Spängan ja ja, men ja. Alltså, till exempel muren har ju fått mycket kritik till exempel i Sverige och Europa men det är väldigt populärt i USA. Eh, speciellt hos hans egna väljare. Han genomför, eller försöker genomföra mycket vallöften. Så visst alldeles dumma ju med han ända sen början har ju media attackerat Trump extra mycket. Han placerats på nöjesidorna i början i amerikanska tidningar. Eh, men samtidigt om man upplever att media mobbar Trump lite grann, för inte så mycket som man själv säger, så är han ju själv världsmästare på att mobba alla andra. Mm. Plus att han har <laughs> varit mästare på att utnyttja pressen till sin fördel genom åren som businessman och även under valrörelsen. Exakt, Jesper. Ja. Hade det inte varit för att media håller på att bråka och, och stoja så mycket med Trump så hade han ju aldrig kunnat vinna primärvalen mm. med 17 kandidater. Så han har gynnats jättemycket av det. Men problemet han har just nu är att han... Ju. Värre än en häst Titta här till från Very simply, you said today that you had the biggest electoral margin since Ronald Reagan with 304 or 306 electoral votes. In fact, President Obama got 365, and 200. well, I'm talking about Republicans. President, yeah. president I mean, uh, Obama 332, yeah. and George H.W. Bush 426 when he won as president. So why should Americans trust? Well, no. I was told. I was given that information. I don't know. I was just given. We had a very, very big margin. I guess my question is, why should Americans trust you when you accuse the information they receive of being fake when you're providing information? Well, I don't know. I was given that information. I was given. I've actually I've seen that information around. But it was a very substantial victory. Do you agree with that? Okay. Thank you. på fingrarna kan man säga. Ja. Eh, annars kan han ju aldrig gå ut som han gjorde nu natt och sa att eh, han sa att eh, de amerikanska tv-kanalerna, fyra av de fem alla utom Fox News är amerikanska folkets fiender. Ja. Alltså det är ju så är det då han säger i Turkiet i stort sett när man glider mot diktatur så det där är ju inte alls bra. Nej. Rolf Possry var ju här med oss om detta också så det går ju att se på tv för den som kanske inte såg det. Ja, precis. Bra. Mm. Vi går vidare med en ny fråga. Eh, då har vi precis Örebropolisen Peter Springare ja, som har misstänkt för hets mot folkgrupp för sitt Facebook inlägg förra veckan, men han friades då igår. Hur kan det här påverka valet 2018? Det handlar ju om rättspolitik, polis, polisfrågan så att säga. Ja men precis, här har vi Örebropolisen Peter Springare som har polis i många många årtionden, väldigt erfaren som polis. Och han gick ut där på sin Facebook så därför ett tag sedan och skrev att nu ska jag berätta något för skattebetalarna som är förbjudet att säga i stort sett för statligt starta ett anställda för att får man utebliven karriär. Och det handlar ju om kriminaliteten och brottsfrågan. Och oavsett egentligen om brotten ökar eller minskar, det är olika beroende på vilken typ av brott man tittar på, vilken period naturligtvis, eller kopplingen till invandringen, som var det som Peter Springer var inne på. Oavsett hur det här ser ut, så tror jag att det här kommer bli en jätteviktig fråga inför valet 2018. Eh, och Kristdemokraterna har gått ut nu och gett sitt stöd till Peter Springare och säger det att det, är en bild från, från polisledningen. det finns en bild från polisledningen om att poliskåren inte får säga som det är, eh, och att det är hysch-hysch och att det här även kan gå tillbaka till exempel på invandrare själva då, om man inte utreder och, och, och tar upp våra tala om den här frågan. Det Kristdemokraterna inne på, Andreas inne som sitter i partistyrelsen. Mm. Ja, vi får väl se, vi har ju Daniel Eliasson här också nästa vecka Marcus, eh, polischefen. Alla kommer nästa vecka. Ja, så då kan <laughs> vi väl prata om det här också tycker jag. Jag tror Socialdemokraterna kommer också lägga mycket fokus på det här framöver och gör det just nu också. Mm. Jag tror det här blir en av de heta frågorna inför valet. Mm. Då har vi sista frågan va? Eh, Lars Adamsson från Falkenberg. Eh, kan Almedalsveckan flyttas till något eh, utsatt område istället för att politiken minglar i Visby? Den debatt, den debatt, det debatteras ju om att vi har no-go-zoner eh, eller ej. och Då får vi veta om de oroliga har fel eller om det går alldeles utmärkt, undrar Lars. Ja, jag tror det här handlar mycket om Stefan Löfven, mm. som jag har meddelat att han kommer ju inte åka till Almedalen. Och han, det är mycket med Facebook nu för tiden. Ja. Han la också på sin Facebook-sida att det är svårt att resa till och bo i Visby under den här politikerveckan. Och det har han ju alldeles rätt i. Alltså, det är fullbokat i stort sett på färjorna. Om du väl kommer fram så är det ju superdyrt att bo i Visby. Det är ju ingenting för vanligt folk att lägga upp så mycket pengar. Och där tror jag att Stefan Löfven har fått en riktig fullträff. han säger ju här också att istället för politikerveckan så ska han träffa folk som kanske aldrig skulle besöka en politikerveckan på Nej. andra ställen i Sverige. Mm. Men Markus, då tror jag så här: nu, nu, det, Stefan Löfven är inte den första som har vågat avstå en allmänårsveckan. Men han är ju statsminister här nu och så. Och ja. då när jag bara så här, tror att fler vågar följa efter nu. Så att det kan bildas. Det, ju, det krävs ju oftast att en börjar. Det gäller ju oss journalister också. Ja. Alltså, jag tror fortfarande allmänna allmänårsveckan kommer att spela en stor Jag älskar allmänårsveckan, det är jättekul. Men. Han har fångat något som är väldigt viktigt här Stefan, jag är en fullträff, Stefan fan när vi för kolla vad som har hänt i USA, Donald Trump, Brexit. Det är många väljare som känner att politikerna där uppe, de tänker inte på oss vanliga folk, att Almedalen är något slags Roseringland för 0.8 eliten. Mm. Och säger man vill om Stefan Löfven, men han har ganska liten koppling till de fina våningarna i Östermalm. Mm. Han är mycket mer, han är ju från Norrland och har ju inte alls en bakgrund liksom, inom politiska aristokratin, Nej, om man säger så. Du tror att han plockar poäng här alltså? Jag tror att han plockar många poäng här mm. Stefan Löfven och inne på precis rätt ett spår varför många känner att, att politiken är för långt ifrån vanligt folk. Mm. Bra Marcus som vanligt, men du vet att då har vi laddat vi frågor till Annie Löv och Dana Lia sånt ja, nästa helg. Det blir spännande. Det är bra. Tack snälla för att du kom hit. <laughs> Tack.